Hej bloggen! Här ska ni vara med en kopp kaffe i Karlstad. Framför ett av Sveriges absolut bästa dansband, Mats Bergmans. Jag skulle vilja säga till alla ni i vårt land Sverige, åk ut och dansa till våra fantastiska dansband som vi har. Det här är ett av de allra bästa dansbanden som verkligen kan förmedla och spela så fin dansmusik. Det är en tradition sedan många, många år tillbaka. Vi har så många fina dansband. Åk ut och dansa. Gör det. Heja Mats Bergmans.